Hej, jag sitter hemma nu och ja, inte har något att göra, typ kolla på TV och sånt. Kolla, jag sätter på alla mina armband som jag har. Ja, och sen har jag två på höger fot, två på vänster fot och sen har jag ett här. Ja, min dipp börjar ju försvinna. Jag tycker det är ganska bra fast det är egentligen ganska dåligt. Julmust. Alltså julmust, det är bästa drickan på julen. Om ni inte har provat, så prova. Köp Nygårds julmust. Nej men, köp vilken fan julmust som helst. Ja, men jag måste berätta en sak. Eller kanske fler saker. Eller alla, i alla fall jag måste berätta en sak. Det här är den godaste chokladen på julen. Chokladkalender. Det är det bästa. Och man bara väntar tills man får öppna nästa lucka. Det är så underbart. Jag har ju bara öppnat tre hittills. Det är bara nästa. Åtta? Ja, åtta. Jag kan inte svara när han pratar. Och sen, jag har köpt tuschpennor ifrån Ikea. Måla. Oj. Måla. Måla. Här har jag övat på min autograf. Så jag kanske blir känd någon gång. Man vet ju aldrig. Har jag fått en oj, en Loreen-skiva. Bästa Loreen. Hon är typ nästan den snyggaste kvinnan. Jag lovar. Ja. Den här borde ni prova in för att jag tycker att den är så bra. Men ni andra kanske tycker det. Jag vet inte. När jag provar de här ansiktsmaskerna så gör det oftare. De luktar gott. Och de smakar gott också, fast det står att man inte får äta dem. Gott. Nej, men det står don't eat it. Nej, men använd en gång i veckan. Det står ingen. Jo, här står det. Don't eat. Look and smell delicious, but please don't eat. Här. Don't eat. Ja. Men man kan ju göra det ändå om man vill råka ut för magkatarr eller någonting. Ja, men nu kommer han skriva till mig. Varför gör du? Han bara, hallå. Nej, jag ska inte vara så dum att han... Hej då, puss.